Bidrag, är det någonting för bara för de smarta eller för de som verkligen behöver? Bidragen till hushållen skärs ner, men för företagen finns nya chanser till bidrag. God kväll och välkomna till ett alldeles nytt ekonomiprogram. Ett program där vi ska debattera och försöka förklara det som händer i ekonomin. Och de senaste dagarna har det diskuterats väldigt mycket om bidrag av olika slag. Socialbidragen ska göras om, det har regeringen beslutat. Och de nya reglerna för bostadsbidragen ska också göras om, trots att de ju faktiskt just trätt i kraft. Och då undrar man ju förstås om det är ett bra bidragssystem vi har. Vi ska höra om våra gäster här ikväll kan svara ja eller nej på den frågan. Jörgen Andersson, inrikesminister. Är det ett bra bidragssystem vi har? I stort sett så tycker jag nog att samhället har gjort en bra avvägning mellan bidrag till verksamhet och bidrag som går till hushållen. Sen kan man aldrig säga att ett bidrag fungerar, eller bidragssystem fungerar till 100%. Utan man måste hela tiden se över det, man måste hela tiden göra om det. Man får aldrig ett bidragssystem som alltid kan vara på ett bra sätt, för verkligheten förändrar en hel del. Det var ett långt ja. Vi går till Vanja Lundby-Vedin som är LOs vice ordförande. Bra bidragssystem, ja eller nej? Det är svårt att svara ja eller nej, men jag väljer att svara ja. Det bygger jag på att våra trygghetssystem är generella och inkomstrelaterade. Och det tycker jag är det absolut viktigaste i våra system vi har. Tapio Salonen, du är socialforskare. Tycker du att vi har ett bra bidragssystem? Idiotfråga. Ett avtagande. Ja, vi har så haft världens mest avancerade omfördelningssystem. Men det är dags för en rejäl renovering av det, tror jag. Roger Akelius, skattekonsult. Nu har du blivit bidragskonsult istället. Bra eller dåligt system? Det finns 1000 bidrag att hämta pengar ifrån, från 100 olika myndigheter. Om den nivån är lagom, det må den avgöra. Johan Kreisbergs, du är ekonom på Företagarförbundet. Vad tycker företagen om bidragssystemet? Ja, själva bidragssystemet till företagen är ju någonting vi har försökt motarbeta rätt länge, och vi vill att företagen ska få chans att utvecklas av egen kraft istället. Så företagen tycker inte om bidrag? Nej. För hushållen så har bidragen skurits ner kraftigt på senare år. Trots veckans uppgörelse om A-kassan så är det långt kvar till den nivå där ersättningen låg tidigare. Och de här tvära kasten, osäkerheten om vad som egentligen gäller, det har satt många svenska hushåll i riktig knipa. Sedan bostadsbidragen ändrats så riskerar många familjer nu att tvingas sälja sina hus. Nu måste familjen Persson i Tommelilla sälja sitt hus. Så länge Liselott hade sin föräldrapeng och bostadsbidraget var på 2800 så klarade familjen huskostnaden. Men nu är Liselott arbetslös och utförsäkrad. Och när familjen förlorade större delen av bostadsbidraget i januari så gick ekonomin helt överstyr. Det var knäcken. Det var alltså, ja, som allting rasade samman. För men det förstår jag. Jag förstår ju att det skulle bli en sänkning, det hade jag ju visst. Men att det skulle bli en sänkning med 2100 kronor, det hade jag aldrig kunnat drömma om. Då förstår vi att det finns inte någon chans. Enligt de nya bostadsbidragsreglerna får en trebarnsfamilj inte ha större yta än 120 kvadratmeter för att få maximalt bostadsbidrag. Familjen Perssons villa är på 170 kvadrat. Men boendekostnaden är inte högre än för en lägenhet. Vi har en boendekostnad på 6200 här. Hade vi bott i en lägenhet med en hyra på 6200 så hade vi fått 2000 kronor mer i bostadsbidrag ungefär. Vad tycker du om det? Nej, jag tror det är fel. Man kör ju bort familjerna ifrån sina villor och tvingar nästan in dem i lägenheter istället. Och det tycker jag är fel. Man ska inte förlora på att man bor i en villa. För 2 år sedan hittade familjen Persson sitt drömhus i tidningen. Nu letar de efter en billig lägenhet. Det är lagom på oss, en etta. Med lagom pris. 1569. Och det är bråttom. Pengarna är snart slut. Hur är ekonomin idag? Ja, just för dagen. Ja. Ja, vi har 400 kronor kvar att leva på. Sista halmstrået är socialbidrag. Men det är inte bara familjen Persson som behöver social hjälp i Tommelilla. Förra året ökade kostnaderna för socialbidrag med 43% i kommunen.
Vad är din personliga åsikt om det här att bidragsutgifterna vältras över då på det här viset från staten till kommunerna? Ja, jag tycker det är olyckligt för den enskilde naturligtvis, eftersom de andra bidragssystemen bygger ju på en generell utbetalning, medan socialbidraget ju då är en individuell prövning och där man gör alltså individuella bedömningar. Och det innebär ju att den enskilde ju måste ju redovisa på ett annat sätt om hur man lever, vad man har för utgifter och vad man har för inkomster. Och det är ju, förstår jag ju, att det inte är så trevligt alltid för den enskilde. Nej, att be om socialbidrag kan än idag kännas förödmjukande. Uff, det känns så nervöst varje gång jag går här. Det är socialbyrån som ligger där inne. Ja. Berätta, vad tycker du om Tommy Lilla socialbyrå? Det är inget vidare roligt att gå hit. Är det inte. För när man går in så vet man att jag kommer ut lika fattig som jag var när jag kom in. Det är en, så har det varit de flesta gånger. Så det känns lika rädligt att gå av varenda gång. Och jag har aldrig känt mig som ett stort socialfall som jag gjorde sist jag var. Det är väldigt jobbigt. Och nu i januari när bostadsbidraget sjönk med 2000, då var ni tvungna att gå dit igen? Ja, var vi. Men att Mats han fick gå själv, jag ville inte. Då kände jag att jag hade fått nog. Så att Mats gick själv. Fick ni någon hjälp? Ja, det fick vi. Vi fick 900 kronor den månaden då. När Mats har betalat skatt och räkningar för hushåll och bil så återstår inte mycket av hans lön på 14 700. När familjen har vänt sig till socialbyrån för att få hjälp till mat har rådet blivit: riv räkningarna, strunta i att betala räntorna till banken. De sa att vi skulle låta bli att betala räntorna på huset. Men det var rådet de gav. Vi har pratat med banken och banken har ju ställt upp väldigt mycket. Vi har sluppit amorteringarna på huset och bara betalat räntorna. Men mer kan ju liksom inte de göra. Ju. Räntorna måste ju betalas. Ja, annars kommer väl kronofogden. Ja, precis. Men det var rådet vi fick. Att bara låta bli att betala räkningarna till banken, det kan väl inte vara någon framkomlig väg. Då hamnar man ju på bankens svarta lista och det kan väl inte vara ett bra råd. Nej, det är ju helt klart att det inte är ett bra råd. Jag har ju inte sagt heller att det är det rådet vi liksom använder som generell linje. Utan det är som jag sa innan, att vi gör ju allt vad vi kan för att hjälpa människorna att hitta lösningar. Men då och då kan det hända att de får det rådet när inget annat. Ja, det kan ju hända att det får bli så. Ja. Fast när man pratar med konsumentrådgivarna säger de alltid att ja, man måste betala hyran eller bostadskostnaden först, för annars så riskerar man att hamna på gatan. Ja, jo. Det där är ju, visst är det ju den risken naturligtvis. Husmarknaden i Tommelilla är inte precis landets hetaste. Och spekulanterna står inte direkt i kö till familjen Perssons hus. Ett sista desperat rop på hjälp läggs på lådan, adresserat till regeringen. Ja, Jörgen Andersson, den här familjen har skrivit brev till regeringen och de har slussat sig från det ena bidragssystemet till det andra. Är det vettig politik där? Ja, man ska ha klart för sig att när vi tog över 1994, då lånade det här landet över 200 miljarder om året. Hade vi fortsatt i den takten så hade vi inte behövt göra det här programmet ikväll, för det hade inte funnits någonting att dela ut. Då fick vi bestämma oss, vad är det vi ska göra budgetsanering någonstans? Då kunde man välja två saker. Antingen tar vi på bidragen till hushållen eller tar vi på bidragen som går till verksamheten, alltså omsorg, vård och skola. Vi valde att ta på bidragen till hushållen därför vi anser att vården, skolan och omsorgen är alldeles för viktig. Och vi har faktiskt hållit bidragen till kommunerna på oförändrad nivå, så vi gjorde ett val där. Kan man aldrig diskutera om det valet var rätt, men vi anser faktiskt att verksamhet är viktigare än bidrag till hushållen i det läget när man tvingas prioritera. Men det här med då till exempel bostadsbidraget som det här handlar om, var det dåligt förberett eller var det illa planerat eller kom så, för nu får man ju ändra det igen. Ja, jag var själv inte med i beredningen av det ärendet, men det är klart att
Är det på det sättet att man hittar någonting som är fel så ska man ju inte vara sämre när man rättar till saker och ting. Och det är väl det som man tittar på nu. Man får ju aldrig bli prestigebunden och säga nu har vi fattat ett beslut, nu gäller det. Det blir vi ju ibland anklagade för att inte vi vill ändra oss. Men är det ju en jättegrej som drabbar så hårt så väldigt många människor? Ja, men ändå så var det nödvändigt att spara på bostadsbidragen. Just av det här skälet att vi var tvungna nu till att se till att Sveriges ekonomi kommer i balans. Det kommer vi att vara nästa år och då fick vi välja vad är det vi ska ge oss in på. Vi valde att prioritera omsorg och skola och vård framför bidragen till hushållet. Det var ett val vi gjorde. Anja Lundby-Vedin, vad säger du om den här situationen som ju faktiskt är verklighet för många familjer i Sverige idag? Jag tror inte man kan vara så kategorisk att man säger verksamhet eller transfereringar som man kallar det här. För därför att man sätter människor i en omöjlig situation. Det är ju djupt förnedrande egentligen att få sådana råd att riv papperna från banken och gör inte rätt för det där. Därför att vi kommer inte kunna hjälpa dig i kommunen. Och det är klart det är lätt att säga egentligen att hade de fått behålla sitt bostadsbidrag hade de antagligen haft väldigt mycket mer av självkänsla kvar istället för att behöva gå och söka ett socialbidrag. Så kan man väl säga att roten till det här onda, det är ju egentligen arbetslösheten. För att hade hon inte blivit arbetslös, Liselott som jag tror hon hette, så hade man antagligen klarat sig. Så att det är ju det vi måste sätta in mycket mera kraft i nu, att verkligen se till att vi gör någonting mot arbetslösheten. Mm. Men nu finns den där. Tapio, din reaktion på det här med bidragssystemet och den situation som den här familjen hamnat i? Ja, de är ju långt ifrån unika. Vi har ju en situation där klyftorna växer. Och där Jörgens recept innebär ju att det framförallt har ju drabbat de som redan har haft små marginaler från början. Sverige som nation har aldrig varit rikare än vad det är just nu. Och ändå ökar klyftorna mellan de fattiga och de rika. Alltså ytterst är det en fråga om fördelningspolitik, vad vi värderar och vad vi kan komma överens om. Roger Akelius, har du något tips till en bidragsberoende familj som den vi såg här i inslaget? Att man ändrar politiken något, för att bygger man ett hus i Sverige då går ungefär 70% av hela byggkostnaden går under form av skatter som moms och så vidare tvärs igenom. Och då måste man ju ha bidrag för att kunna klara av den höga kostnaden. Man har räntebidrag till exempel, man har bostadsbidrag. Men det farliga är när man först lovar bidrag, tar räntebidrag, bostadsbidrag och sen går in och ändrar dessa löften sen i efterhand. När folk har köpt en viss, gjort en viss kalkyl, jag får så mycket räntebidrag och så vidare. Hundratals fastighetsägare både på hyreshus och villor i konkurs på grund av ändringarna. Man ska aldrig basera sin privatekonomi på bidrag? På löften från regeringen, nej. Det kommer in, ska jag säga, som Jörgen sa här. Vi måste prioritera om, säger regeringen. Och det förstår jag mycket väl. Men ett löfte är ett löfte samtidigt. Mm. Är det så? Kan man inte lita på regeringen? Då får jag fråga tillbaka. Tycker ni att vi skulle fortsatt med den låneverksamhet som landet höll på med? Där vi låg på 200 miljarder om året. Vad hade hänt med Sveriges ekonomi? Ja, antagligen hade det inte vi fått bestämma Sveriges ekonomi i fortsättning, utan det hade varit de finansiärer som förser Sverige med lånat kapital som hade sagt nu tar vi över. Mm. Vi var ytterst nära att hamna i det läget 1994. Ja. Nu kan vi säga att Sveriges ekonomi i balans och nästa år ger det ett överskott. Det är ju en härlig självkänsla för vårt land att vi kan säga att nu betalar vi för oss. Men nu har vi också en möjlighet att göra saker med egna pengar. Alltså det är nödvändigt att man ställer de här sakerna mot varandra. Man kan inte både ha kakan och äta den. Och det är upp till oss att säga de här obehagliga sakerna. Vi ska bara säga då att vad gäller just den här familjen som vi besökte, så har familjen Persson dragit en vinstlott i det här bidragslotteriet. För mamma Liselott ska få en yrkesutbildning med utbildningsbidrag. Och det innebär att hon får 6 000 kronor i månaden efter skatt. Så familjen kan nu faktiskt bo kvar i sitt hus. Bidrag! Bidrag eller hjälp till de sämst ställda i samhället har också sin historia. Vi ska titta på den. Varenda svensk i inte allt för hög ålder vet precis hur det sociala systemet förr såg ut. Det har Astrid Lindgren skött om. Emil! I Lönnebergas fattigstuga hos den elaka kommandoran bodde Alfreds farfar Stolle Jocke med de andra hunsade jonen. Och det var precis så det var. Enligt 1847 års fattigvårdsförordning skulle alla socknar svara för att det fanns en fattigstuga eller möjlighet till inackordering av de som inte klarade sig själva. Tidigare hade det varit kyrkans sak. Fattigvård blev nu en skyldighet för socknen.
men ingen självklar rättighet för den fattige. Kvinnor och barn hörde automatiskt till mannens hemort, så det gällde för socknar med ensamma fattiga kvinnor, som ju dessutom kanske hade barn, att få dem bortgifta med män från någon annan socken, så kallade fattigvårdsäktenskap. Då slapp man ju kostnaden. I alla tider har man alltså försökt att på olika finurliga sätt skjuta kostnaderna ifrån sig. Efter första världskriget 1918, med beslutet om ålderdomshem och viss statlig övervakning, så ordnades förhållandena något, åtminstone för de äldre. Men inte förrän efter nästa världskrig 1945 fick fattigvårdstagarna till exempel rösträtt. Och även om samhället påtagit sitt ansvar, så spelar hela tiden barmhärtighetsorganisationer som Frälsningsarmén fortfarande mycket stor roll. I efterkrigstidens optimism och ekonomiska uppsving kom de sociala reformer som gav även de fattiga en viss värdighet. 1956 blev socialhjälp en rättighet. Och 1982 kom den lag om socialbidrag som vi fortfarande lever efter. Men för många, många, många är känslan av ovärdighet och skam precis likadan som den var för Jonen i Lönnebergas fattigstuga en gång för inte så hemskt länge sedan. Ja, ovärdighet och skam. Har synen på bidragstagarna ändrats idag, Tapio Salonen? Nej, det är som vi såg i det förra inslaget också, att folk går till socialen det sista. De provar allting annat innan, och alla de studier som vi har haft både under 80-90 har visat på att det fortfarande är kränkande. Man känner sig misstrodd och man har fortfarande mössan i handen. När staten drar ner på A-kassa, på barnbidrag, på flerbarnstillägg, på sjukersättning och bostadsbidrag, ja, då har det betytt att socialbidragen istället skjutit i höjden. Kostnaderna för socialbidrag har fördubblats på bara några år. Och socialbidragen, ja, det är det kommunerna som står för, medan de flesta andra bidrag är statliga. Och det här, det har betytt att kommunernas utgifter har ökat mycket kraftigt. Men nu finns det kommuner som har kommit på hur man ska vältra tillbaka de här kostnaderna på staten. En sån kommun är Vännäs i Västerbotten. Här betalar man inte längre socialbidrag till en grupp invandrare. Istället är de anställda i kommunen delvis med statliga bidrag. Jo, i fjol våras upptäckte vi att det gick ut väldigt mycket socialbidrag, framförallt till flyktingar, relativt få flyktingar. Och vi insåg att om de inte ska försörjas via socialbidrag till dess att de dör av åldersskäl, så då måste vi göra någonting. Kommunen anställer flyktingarna under 10 månader. Under halva dagen läser de svenska, och resten av tiden lånar kommunen ut dem till Konsum, ICA eller hemvården. Och eftersom de har jobb går de med i Svenska kommunalarbetarförbundet. Det ger dem rätt till A-kassan när jobbet upphör. Vi räknar med att sänka kostnaderna för socialbidrag i storleksordningen mellan 1-1,5 miljoner. Men ju fler som är med i det här projektet, ju mer ekonomiskt gynnsamt för kommunen. Jag brukar göra varje dag olika saker, till exempel att blocka upp dåliga saker, till exempel att ställa här många tomater, äpplesin, banan, som helst. Det är inte bra för mig att vara hemma. Ja, alla är nöjda. Kommunen sparar pengar, flyktingarna känner egna och lär sig bättre svenska. Men någon förlorare finns det väl? Ja, det skulle väl vara statskassan. Kommunen hjälper flyktingarna att kvala in till A-kassa, bättre föräldrapenning och sjukpenning. Och den kostnaden slipper Vännäs kommun stå för. Men för övrigt så har jag egentligen inte några betänkligheter om de klienter som går här kan få del av det statliga trygghetssystemet. Som det är så har ju vi har ju fått mycket övervältningar från staten när de har försämrat villkoren för sjukpenning, A-kassa, bostadsbidrag. Allt det har ju landat här på socialkontoret. Det passar vår kommun. Jag är övertygad om att det finns andra kommuner som sitter i samma situation som oss. Ja, Jörgen, vi känner igen systemet från den historiska tillbakablicken. Man skjuter över kostnaden på någon annan. Är det bra det här? Nej, men jag tycker ändå att jag ser en hel del positivt i det här. Visst måste det vara positivt om människor får lära sig svenska och människor får göra någon nytta och inte bara få kontantbidrag. Sen det här med vad som är statens kassa, kommunens kassa.
Det är ju en sak, men att människorna gör något positivt. Sen vill jag återkomma till det här med socialbidragsutvecklingen. Det är precis som Vanja mycket riktigt sa, att det är ju den höga arbetslösheten som är roten till mycket av att de här kostnaderna har ökat. Och det som är det absolut viktigaste nu för alla politiker, det är att se till att få ner arbetslösheten. Där måste vi faktiskt sätta in all politisk kraft, därför det är det är det bästa vi kan göra nu för att se till att systemen klarar sig framöver. Det är att se till att få ett jobb. Men om den här modellen nu som man använder i Vännäs, om det är en bra modell, varför har ni inte den modellen över hela landet så att säga? Varför ska kommunala tjänstemän sitta och klura ut det här på kammaren var och en för sig? Vi har ju någonting som vi är väldigt stolta över i vårt land. Vi har den kommunala självstyrelsen, och vi går inte in med några pekpinnar från staten och talar om i detalj hur kommunerna ska göra och inte göra. Det är bland annat utav den anledningen att vi har generella statsbidrag ut till kommunerna för att kunna underlätta för kommunerna att klara av sina viktiga arbetsuppgifter. Nämligen att ge människor vård och omsorg, se till att vi har en bra skola och se till att sjukvården fungerar. Det är ju därför staten skickar ut generella statsbidrag. Så det här är en väg som varje kommun för sig så att säga? Nej, men jag vill inte kommentera just det här, men det som jag tyckte var det viktiga här i inslaget, det var faktiskt att människor gjorde någon nytta istället för bara lyfta kontantbidrag, och det skulle vi nog behöva göra fler så. Men Tapio, det här är ett system som väl är igång och som fungerar på rätt många ställen. Ja, det här är ett tjuv- och rackarspel mellan stat och kommun, och som är rätt introvert. Alltså det handlar inte tyvärr så mycket om vad de här människorna egentligen behöver. För det är klart att alla håller med Jörgens ingång att vi ska främja aktivitet och så vidare. Men det finns få studier som visar på att de här, till exempel när socialförvaltningen ute i kommunen leker arbetsförmedlare eller någonting annat, att det verkligen blir en väg ut på den ordinarie arbetsmarknaden, utan vi står inför en helt annan problematik egentligen. Det är att allt detta står och faller med att vi har en krympande lönearbetsmarknad, och att alla de lösningar som basuneras ut, de görs i backspegeln. Det är alltså gårdagens lösningar, mycket som vi tittar på fortfarande. Och kostnaden för samhället, de här 12 miljarderna som man handlar om i socialbidrag, de är de samma så att säga? Den summan är konstant menar du? Nej, men att det sker en överföring mellan de statliga socialförsäkringarna och kommunernas socialbidrag. Och det är inte den stora frågan till exempel, tyvärr, som har fått den stora digniteten, utan det är just som Jörgen är inne på. Vad betyder det här för den vanliga människan? På vilket sätt kan han eller hon bidra med till en samhällsutveckling? Och det är de grundfrågorna som vi måste fokusera. Det är ju en extra hit också här för personerna. För att kunna få a-kassa sen resten av livet är en fantastiskt fin grej. Det är ju samma som till exempel om en person som är 20 år ska välja att jobba i 6 månader på Volvo eller pappas företag. Ja, då garanterar man får 60 000 i månaden resten av livet med borttagande av bortparentesen. 30 000 per månad. Annars får man socialbidrag med 3 000. Så att jag rekommenderar alla att jobba 6 månader någonstans och sen ha a-kassan. Det är fantastiskt. Det är jättebra. Vanja. Det där, alltså jag nu, du tycker inte det var jättebra? Nej, jag tycker inte det är jättebra. För det du säger nu, det rymmer någon slags syn på att precis det där skulle vi alla tycka var jättebra. Och det är väl ingen som vill ha det så, att jobba 6 månader och sen så att säga, vara försörjd resten av livet. Sen är dessutom, jämfört med studerande som är 20 år. Ja, men sen är det dessutom fel. Du blir inte försörjd hela livet. Arbetslöshetsförsäkringen ställer väldigt stora krav på att man ska vara aktiv. Du kan inte säga nej till erbjudna jobb. Du kan inte säga nej till åtgärd. Och bortre parentes i meningen risk för socialbidrag, den är borta. Däremot har vi sagt att det är okej med gräns och försäkring om vi kan hitta någonting som faktiskt är bättre och mer aktivt för långtidsarbetslösa efter den gränsen. Och det är det vi jobbar med nu. I veckan så beslutade ju regeringen också om en norm för socialbidragen, en miniminivå så att säga som kommunerna inte får gå under. Vad blir konsekvenserna av det beslutet? Inte så mycket. Jag tror att för de som tvingas gå till socialen så kommer man inte verka så mycket. Utan det här är en anpassning ungefär på den nivå som bidragen ligger på. Däremot kan man säga att principiellt så är det intressant att en månghundraårig tradition bryts. Den här gamla fattighjälpen som vi såg tidigare, där socknens rätt att skilja mellan sina egna jon och främlingarna, den har brutits. Och det innebär att vi börjar gå in i en mer vanlig europeisk mönster för hur vi hanterar de här frågorna. Sverige och Norge har varit ganska unika att hålla kvar den här gamla fattigvårdstraditionen.
Ja, hittills har vi talat mest om bidragen till hushållen som minskat i de allra flesta fall. Men för företagen verkar det öppnas nya bidragsmöjligheter. Jag sysslar med bidrag till forskning och utveckling. De bidragen som jag har tittat på hittills är inom kultur, media och miljöområdet. Jag håller på med Socialfonden, med Starta eget för kvinnor och med Arbetsförmedlingens bidrag. Tidigare kände jag en skam till och med att ta emot barnbidrag för mina barn. Men nu har jag fattat att det här tidigare var ju skattesystemets system för att överföra pengar från rika till fattiga utan urskiljning ungefär. Det politikerna gör nu som är ett stort helt nytt systemtänkande, det är att föra över pengar till de som har smarta idéer som kan minska arbetslösheten, som kan förändra projekt som typ energi, miljö etc. Komma med innovationer. På de fattigas bekostnad? Ja, både fattigas och rikas bekostnad. Du kan ju se till exempel nu är den trenden att myndigheterna sänker ju nu typ bidrag som A-kassa, sjukkassa, pensioner till gränser för att man tappar röster i nästa val. Men man bräker ut pengar till företag i dagsläget. Det handlar om bidrag. Massor av bidrag, 1000 olika bidrag från 100 olika bidragsgivare. Det är den gamle skatteplaneraren Roger Akelius nya verksamhet. Hittills 11 unga välutbildade men arbetslösa jurister, varenda en anställd på bidrag förstås, arbetar i hans nya företag med att i bokform, per internet, nyhetsbrev och konsultverksamhet göra samhällets bidrag tillgängliga för alla. Mot betalning så får du hjälp med att få bidrag. Och något moraliskt förkastligt, ja det ser Akulis inte alls i detta. De ännu nästan tomma bokhyllorna innehåller uteslutande referenslitteratur som skrivits av chefen själv. Så det är väl inte så konstigt att de flesta fått samma inställning när det till exempel gäller att utnyttja systemet som han. Utnyttjandet av systemet är väl inte vad jag skulle kalla det faktiskt. Det är väl snarare en möjlighet att ta del av någonting som man är berättigad till. Bidragen jag lär, men helt har han inte lämnat sin gamla bransch, skatteplaneringen. För inte betalar han någon skatt för det han tjänar på sitt sypenförlagda försäkringsbolag, sina fastigheter eller sin bidragsverksamhet inte. Nej, inte alls. Jag kan systemet om skatter väldigt väl. Och det är samma med skatter som med bidrag. De som gör på rätt sätt, de får pengar, de andra får inte. Jag sysslar med Försäkringskassans bidrag. Jag sysslar med EUs utbildningsprogram, Sokrates. Och hela det unga företaget genomsyras av Akelius idéer. Saltet i lunchrummet är snott från ett icke okänt hamburgerföretag. Man får väl se det som ett bidrag bland andra. Ja, Johan Kreisberg, det verkar finnas gott om bidrag för företagen. Det är väl företagen glada över? Nej, det är ju det de inte är. Jag menar, jag får väl gratulera Roger Akelius här till en lysande affärsidé. Jag menar, det finns ju ett behov av information kring det här. Men problemet är att alltså, alla de här bidragen, den enda bransch de egentligen skapar jobb och tillväxt i är ju hos bidragskonsulterna. Men då till priset av färre jobb och lägre tillväxt i andra branscher. Vad blir konsekvenserna av alla dessa bidrag då menar du? Ja, det är ju svårt att se några positiva effekter av det här. Vi tar in pengar från företag via skattesedeln och sen delar ut det. Och det här Roger sa om att nu ger man bidrag till de med smarta idéer, men det är mera de med smarta bidragsansökningar som får pengarna. Och det här är ju inget som främjar en sund konkurrens. Är det inte så att företagen i och för sig säger nej till pengarna, utan det är bara att ni säger nej till den här formen av pengar? Ja, men formen av pengar, ja du får ni nog utveckla frågan. Ni vill växla över till ett annat sätt, alltså ni vill ha lägre skatter istället för att få bidragen. Ja, vi vill ju behålla... Det att man inte kan styra er på samma sätt. Ja, jag menar, vi tror ju själva att företagen vet bäst vilka investeringar och nyanställningar som passar företaget. Va? Och att staten inte vet det. Det är i alla fall den uppfattning jag har. Att jag tror inte staten kan gå in och säga att det här företaget eller ni företag, nu ska ni investera i det och det och det. Va? För att staten har inte den framförhållningen att kunna säga vad som är framtidsbranschen. Roger Akelius, det här är bara bra för dig och inte för företagen. Nej, så det är så här som Jörgen sa förut här att
det största problem vi har i Sverige just nu, det är arbetslösheten. Och detta har de förstått mycket väl, politikerna i Bryssel och politikerna i Sverige. Och vad gör regeringen? De måste göra alla tänkbara åtgärder att hjälpa företagen. Och det är inte så lätt att få det. Man vill öka nyanställning, man vill öka utbildning och så vidare. Men hur gör man? Det är oerhört svårt problem detta. Så vad jag kan göra här, det är ju bara att jag kan hjälpa myndigheterna att få in betydligt fler ansökningar. Så de kan välja mellan rätt typer av företag att satsa på. För vi har här nu, alltså, det är alltså politikerna och samhället som väljer vad de vill satsa på. Det kan vara forskning, utveckling, utbildning, nyanställningar. Men tycker du att det är sunt då att det är politikerna som ska styra vad företagen ska ägna sig åt? Vår gamle vän Marx sa så här att om man umgås med vargar ska man yla som vargar. Mm-hmm. Vad säger du om det, Jörgen Andersson? Först måste man ju bena ut vad som är företagsstöd. Det som är tillgängligt är ungefär 6 miljarder. Därför att man blandar in både jordbruksstöd och räntebidrag. Men det vi inte pratar om, vi blandar inte om jordbruksstöd, vi pratar inte om räntebidrag. Men vi ska försöka få ner detta på en nivå. Mm. Utav de 6 miljarderna är det 500 miljoner som är näringspolitiskt stöd. Över 3 miljarder går till regionalpolitiken. Och 3 miljarder går bland annat till vissa arbetsmarknadspolitiska inslag. Så som starta eget bidrag. Så det är oerhört lite pengar vi talar om här. Därför är det väl ingen som vill ge sig på regionalpolitiken med de befolkningssiffror vi har fått nu. Sen hoppas jag att Akeus väljer att betala skatt i Sverige. För det handlar faktiskt om solidaritet. Jag betalar 5 miljoner senaste år till skatt. Jag tänker på den där superbaserade fastigheten. Det är alltså viktigt om vi ska kunna klara det här att vi är solidariska. Jag har 55 000 kunder på Cypern. Jag har lagt 5 miljoner för skatt. Jag har lagt skatt för vad du har gjort. Vi ska också säga att Akeus är inte ensam när det gäller att sprida kunskap om hur man söker bidrag. Det finns flera böcker faktiskt också. Men Jörgen Andersson, staten satsar ändå en hel del pengar på det här i det syftet att det ska komma till flera jobb och mer sysselsättning. Så att säga. Men hur vet staten, hur vet politikerna att det är väl satsade pengar? Ja, det är klart att det görs ju uppföljningar. Det ska väl sägas att många av stöden ger de syfte som vi avser. Men sen finns det vissa som kanske inte gör de syftena. Men ta regionalpolitiken exempelvis. Utan regionalpolitiskt stöd så hade vi haft betydande svårigheter uppe i de norra delarna utav landet. Och vi tittar nu på den senaste befolkningsstatistiken som kom vid årsskiftet där det är 4 län som ökar befolkningen med 19 län och framförallt skogslänen minskar befolkning. Skulle vi då välja att i det läget dra ner på regionalpolitiken, det är 3,5 miljard. Nu ser du ingen risk att ni blir lurade här då? Att det finns en massa lyxsökare som är ute efter pengarna? Man kan aldrig frita sig i ett öppet demokratiskt system att det kommer lyxsökare. Men i stort sett så tror jag att de medel som vi lägger på regionalpolitiken, på bland annat startat eget bidrag och på de näringspolitiska sakerna som bland annat går en del till forskning, att de gör nytta. Det är jag ganska övertygad om. Är det inte så också, Jörgen, att bidragssystemet innebär en styrningsmöjlighet för politikerna, för dig och de andra? Ja, det är klart. Att om vi tycker att vi ska satsa på regionalpolitik, för att ta ett exempel, ja då gör vi det. Därför att vi anser att hela Sverige ska leva. Och det är klart att det är en styrning, men det gör vi ju inom det demokratiska systemet. Tycker svenska folket att vi inte ska satsa på regionalpolitik, ja då utgår vi från att det kommer fram i det demokratiska systemet. Anja Lundby-Budin, på arbetsmarknaden så ser vi nu hur många företag anlitar sina före detta anställda som då har startat eget, så att säga, med startat eget bidrag. Och det blir en diskussion om man på det sättet dumpar priserna. Vi har ett exempel på det här i Göteborg, bland annat med HSB Bygg. Vad säger du om det? Det här är naturligtvis märkligt, det sättet som man hanterar bidragen till företagen. Det är klart att man politiskt kan styra, som du säger. Och jag tror att förstå väl om det finns behov av till exempel starta eget stöd, därför att vi faktiskt behöver få igång fler företag. Man kan tänka sig rekryteringsstöd för långtidsarbetslösa, inte generella, men för långtidsarbetslösa, därför att man har behov av att se till att det är de långtidsarbetslösa som kommer i jobb och så vidare. Det är ju ett jätteproblem med alla de här bidragen till företagen, samtidigt som vi använder samma vokabulär när vi pratar om det vi har byggt upp i vårt välfärdssamhälle, att människor faktiskt har rätt till att känna trygghet när man är sjuk, när man är arbetslös, och det ifrågasätts ständigt. Vi matar ständigt med att människor missbrukar systemet, fast vi vet att när man sen gör mätningar så är det försvinnande lite. Och samtidigt så finns det sådana här flora av stöd, och jag tycker att det blir något slags omoraliskt i detta, att man bygger upp så kraftigt med
olika former av företagsstöd. För det, ska man kunna ha legitimitet i de här stödformerna så måste de vara genomskinliga. Man måste ju se vad det är för någonting man kan få, vilken rätt man har. Så att jag skulle önska att man inte hade den allmänna floran. Hur ser du den här frågan, Jörgen? Alltså, att gå in och diskutera enskilda fall i ett sånt här program, det är ju att gå ner på detaljer, det är helt omöjligt, utan här diskuterar vi de stora systemen. Och då försökte jag ta ner vad egentligen företagsstöden handlar om. Det är drygt 6 miljarder som vi kan plocka. Och det är alltså fördelat på, som jag sa här, 500-600 miljoner på näringspolitiskt stöd. Drygt 3 miljarder på regionalpolitiken, drygt 1,5 miljard på stat och eget bidrag och så vidare. Det är klart, vill man gå in och röra de här systemen så går det ju utmärkt att göra det, men då får vi ju andra konsekvenser. Men ligger det någonting i det Vanja Lundby-Vedin säger, att det är en form av stöd som riktar sig till hushållen är mera genomskinlig, mera transparent så att säga, medan det som riktar sig till företagen, det vet vi inte riktigt någonting om. Nej, men vi ska ju klart för oss också att vad vi vill och vad vi syftar till med den här typen av bidrag som går då till, återigen till regionalpolitik, stat, eget och så vidare, det är ju faktiskt att det ska ge mer jobb. Och det är ju så att Sveriges absolut övergripande problem just nu, det är ju att få ner arbetslösheten. Och vi måste inrikta alla våra krafter nu på att ta ner arbetslösheten. Det kommer bland annat i det som vi pratar om, satsningar på kommunerna och så vidare, som kommer att ha en betydelse där. Men också andra selektiva åtgärder för att se till att småföretag och andra kan utvecklas och att de kan anställa mer jobb. Men har de gjort det hittills? Vet ni att det är så? Ja, det är klart att visst har det haft effekter här. Självfallet har det haft det. Men effekter får inte bli mer otrygga anställningar i den form som du berättar, utan i så fall ska ju stöden inriktas att man har möjlighet att faktiskt anställa på trygga jobb. Så jag delar den uppfattningen. Och det är därför vi har en tradition att ha. Problemet är ju fortfarande att du säger här att du ska försöka öka sysselsättning med de här småföretagsstöden. Jag menar, småföretagen själva vill ju behålla pengarna i företaget och inte skattas bort för att få tillbaka dem i något bidrag sen. Och sen när du säger här att ja, det är bara 6 miljarder och försöker marginalisera hela problemet. Då är den siffran räknar du till exempel inte in dina ALU-anställda. Du räknar inte in alla praktikplatser när man erbjuder gratis arbetskraft. Så att jag menar, du får ner till vilken siffra du vill. Det beror ju på vilken definition du har. Men jag menar, det är ju helt klart att det finns väldigt stora stöd för att skapa sysselsättning. Medan de privata företagen vill behålla pengarna och skapa sysselsättning. När vi pratar om skatter så tror jag att jag kan vara överens om att vi har ett av de mest förmånligaste företagsbeskattningssystem i västvärlden. Det har vi i Sverige. Roger Akelius, vi har förmånliga skatter i Sverige. Behöver företagen nå en massa bidrag dessutom? Det är 5 miljarder här, kan jag berätta på det sätt som du sa. Ja, min kalkyl är att det är 50 miljarder ungefär till bidrag. Och skulle man dela det på 50 000 företag, då är det genomsnitt 1 miljon per företag att delas ut här kommande år. Men då räknar du med jordbruk och räntebidrag? Jag räknar med alla typer av företag i Sverige. Jordbruksstöd och räntebidrag och sånt. Allting. Eller bidrag så mycket säkert. Ja. Ränteavskrivning, avskrivningslån, det finns en mängd former av bidrag. De är inte tillgängliga, de pengar. Jag skulle vilja göra en jämförelse här mellan, när vi talar om företagsbidrag så talar vi hela tiden om att de ska vara produktiva. Men vi har inte samma resonemang när det gäller stöden till de enskilda och de sociala bidragen. Men det är inte så att du måste ha igång med... Det har varit det kännetecknande för svensk välfärdspolitik att ha varit en aktiv, alltså det är ju den så kallade arbetslinjen. Och den har ju varit, vissa varit väldigt lyckosam internationellt fram till för sig sådär en knappt 10 år sedan. Då vände den mot sin motsats. Och där man i politiken då hävdar fortfarande arbetslinjen och framförallt i kvalifikationshänseende och så vidare, så innebär det att med en massarbetslöshet, för det är ju den scenförändring vi har, så innebär det att vi sorterar människor att vara innanför eller att vara utanför. Och det är den stora frågan i vardagslivet, om man platsar i de här olika systemen, platsar i arbetslivet, finns i de här olika trygga systemen, är medlem i fack och så vidare, och så har vi kanske 1 miljon vuxna som inte platsar överhuvudtaget. Men sen är det väl också så att det rent samhällsekonomiskt så att säga, så är det viktigt att hålla en viss nivå på efterfrågan uppe också. Exakt, och det visar många ekonomer nu att den gamla keynesianska, alltså att man med efterstimulans, man ska satsa, och för det visar sig att den svenska exportnäringen går ju som aldrig förr, visar enormt positiva siffror. Däremot den inhemska marknaden går väldigt trögt. Och där kan man ju fundera på om vi inte skulle ta till lite grann av de här gamla beprövade knepen igen.
Ska ni våga släppa på flödet i skolan? Till exempel. Alltså, det är ju alltid lätt att vara keynesiansk om man har en stark ekonomi. Men när man höll på att låna över 200 miljarder till konsumtion, då är det inte, då är det inte lätt att... Allt ska bli så bra. Ja, men vi kommer fortfarande ha starka behov att prioritera även framöver. Vi ska inte tillbaka till låneekonomi. Vi ska inte tillbaka till några äventyrligheter. Vi står faktiskt för sunda statsfinanser. Där kommer vi stå fast. Men frågan är var ni står i fördelningspolitiken. Ja, det är ju därför som vi nu aviserar exempelvis att vi ska satsa på kommunerna. Därför att det bästa vi kan göra i fördelningspolitik är att se till att kommunerna har möjlighet att vårda människor, vårda de äldre, se till att vi har en bra skola. Det är den bästa fördelningspolitiken. Det har vi aviserat nu i vår proposition att det kommer sådana satsningar på kommunerna. En kort tanke bara. Skulle man kunna rensa i systemet och hitta på något helt nytt. Jag menar, ta undan med bidragen och ge alla någon slags grundlön. Du har varit inne på det, Tapio. Ja, alltså jag tror att någon form av folkförsäkring, medborgarlön, det ska vi ha så småningom. Men det här samhället är inte moget detta ännu. För att om vi skulle införa det just nu så hade vi bara cementerat just där mellan de som är innanför och de som är utanför. Men i nästa skede där vi har hittat nya system att avskaffa arbetslöshet och så vidare, så det är självklart att då kommer vi ha den här tryggheten att alla människor känner att de är del och därigenom vill de också dra sitt strå till stacken. Vad säger du om det? Jag ser arbete och välfärd som två goda sidor av samma mynt. Och då betyder det att vi måste faktiskt få upp sysselsättning så att vi får människor i jobb så att vi har möjlighet att behålla en god välfärd. Och det är klart att man kan aldrig se hur systemen ska se ut i framtiden. Men att ha generella inkomstrelaterade välfärdssystem, det tror jag är det absolut bästa. Och jag tror det är viktigt att säga det att det är inte välfärden som har förstört vårt samhälle så vi har fått arbetslöshet. Det är precis tvärtom. Det är arbetslösheten som har gjort att välfärden... inkomstrelaterade välfärdssystem. Ja. Det bidrar det. Nej, men det är så fel att säga bidrag. För det är faktiskt så att vi alla bidrar efter förmåga så får vi tillbaka efter behov. När vi råkar bli arbetslösa, sjuka, när vi går i pension. Det är det vi alla är med och betalar till. Och så tycker jag att vi ska ha det fortsättningsvis också. Solidariskt välfärdssamhälle. Men en stor skillnad i trend är att det är tufft att få bidrag numera. Ja, det är tufft att få bidrag. Det är dags faktiskt att summera lite grann av den här diskussionen vi har haft. Ja, svårare för de enskilda men lättare för de företagsamma att få bidrag. Men varken företagen eller de enskilda verkar gilla bidragen och bidragsberoendet det kommer vi inte ur, inte än på länge i alla fall. Nej, det verkar väl inte så. Tack ska ni ha för att ni kom hit och diskuterade. Därmed är programmet summerat slut, men vi ses igen om 2 veckor. Hej! Hejdå!